Ja, men vad, alltså det är så mäktigt. Hur kunde de bygga så där? Där hade saracenerna något och... Ja, hur kör du då? Hallå, du kom från parkeringen. Ja, det slutar nu. Men, att titta vad högt. Hur kom de ut på det där om 1500-talet? Jag menar, jag fattar inte. Hur lyckades de bygga det där? Nej, det är märkligt. Märkligt. Ja, men hur kör du då? Svänger du? De kör lite hur som helst. Ja, det slutar nu. Jo, vi kommer utanför här med mäktigt ändå.